nu. Som handlar om det där med att det där ögonblick var man... Jag kan se på den framhäskade hårfarven här inne att det är någon äger som har prövat att ha ett parförhållande i längre än 3 månader, inte sant? Det är 50 Shades of Grey, det är fantastiskt. Sorry, jag kunde inte glömma det. Men så vet jag också att en gång ibland så får man lite öje på sin älskade. För exempel så har jag så heldig att jag är gift med Kristine Doholm innan du var här. Och den här sist, alltså i förrgår så hade vi faktiskt 20 års bröllopsdag. Det är inte så många där jag hade i vår bransch faktiskt. Och när man så har varit samman i lång tid så en gång emellan så uppdämmer man det där ögonblick. Vad man husker varför det var man gärna vill vara samman. Det heter just nu. Skrattar barnen fram den starten till kommunis. Du skrattar fanten över ängar väckt ur kvala. Du skrattar våren i sitt eget paradis. Jag ser dig sitta där med vinglaset i handen. Liten grönsk men ändå lysande och klar. Mer än du kan få mitt hjärtas längtan. Vet du vad vi är och vad vi har? Just nu, när inget är förbi. Ett ögonblick som svinner snabbt förbi. Minnas denna dag, var det du och jag. Som hoppar den som aldrig får. Som att öppna ens en mängd bort en lugn. Dagen gryr, hör jag stagens ljud i fjärran. Jag ser en solstorm som leker på ditt bröst. Ingen rädsla, ingen tvekan för imorgon. Allting som är du ska värma mig i höst. Jag skrattar högt och rycker till och nästan vaknar. Jag vill ha mera här och nu vill jag bli kysst. Så mycket jag vill säga till dig älskling. Jag vet att kärleken kan även vara tyst. Just nu, när inget är för evigt. Ett ögonblick som svinner snabbt förbi. Ska minnas denna dag. Den dagen du och jag. Som kommer den som aldrig får. Som har öppnat gränsen länge bort jag dör.
Tusind tak skal du have.